Oh my gosh. Tjena på er och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Mitt namn är Daniel Norlin och idag är det dags för ett nytt prank. Jag tänkte faktiskt göra den här awkward handshake-pranken som jag, alltså där jag brukar så här... Eller vad fan ska... Ah. Tjena, du är med i videon, eller? Är det lugnt om du är med? Får vi lägga upp det här på Pornhub, eller? Idag ska jag göra ett awkward handshake-prank. Jag ska liksom... Alltså, hälsa stelt på folk. Eller ska jag så här, fråga någonting och sen när de säger alltså, svaret till mig så kommer jag liksom säga tack genom att göra ett fett awkward handshake. Jaha. Vi lär ju uppnå 2000 likes på den här videon för så fort vi får 2000 likes så kommer jag filma ett nytt prank. Så nu kör vi. Ursäkta, Stureplan, ditåt. Nej, ditåt. Är du säker? Jag också till Stureplan. Jaha, tack. Oj, eller... Nej, men... Vi kan... Eller, hej. Vi ser ju Daniel. Oj. Vi ser inte det. Daniel, ja. Jag håller på att filma det. Ja. Alltså ofta folk sitter och har picknick nu, det är fett kallt alltså. Ursäkta, inte det är kallt att ha picknick nu? Ah, it's pretty cold, yeah. I'm just wondering where Humlegården is. This is Humlegården? This is the whole park, yeah. Are you sure? Yeah, I'm pretty sure. Nice, thanks man. Or, oi. I'm just kidding, or how would you like to, like this? Are you sure, or? Or... Tack som fan. Jag uppskattar det. Oj. Oj. Eller hur ska vi göra? Så. Är du säker? Ja. Okej, okay. Ska du eller jag slå? Jag. Okej, okay, ett, båda. Två. Båda två. Tre, eller det kommer jag ont, jag är ringsäker. Ah, ja. Ett, två. Ah, nej. I'm just... It's like crazy. Oh. Shit, I'm gonna fall. You're not... Hands up, and hands up. If you just try to let me go... And... okay, well... Okay. Be careful when bailing and like go all the way so it doesn't hit you in the arm. Oh, yeah, yeah, true story. If you go down, just jump out. Okay. Shit, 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 shit. Oh my gosh. Oh! Ah! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Oh, okay. Oh, thank you, man. No or, we can do like normal. I'm just kidding. Or, take care. Vet du vart Stureplan ligger? Det är det här Stureplan? Alltså svampen. Aha, tack så mycket. Eller? Hur tänkte du? Nej, jag vet inte vad du tänkte. Eller jag vet. Eller? But, eller, jag tänkte bara, tack. Hur vill du? Eller? Ja, ursäkta, Sturegallerian, vet du vart det ligger? Nej. Där är ju... Alltså jag har dålig syn. Va? Jag har dålig syn. Är det Sturegallerian? Nej. Jo. Nej, du ljuger nu. Så vilken är det? Där eller där? Oj. Ja. Eller hur? Hur du... Ja. Eller... eller hur brukar du... Tack så mycket. Oj. Eller hur? Eller... Ja. Tja. Förlåt. Ursäkta. Östermalmstorg. Vet du vart det ligger? Rakt upp så. Rakt upp? Höger. Till höger? Är det tunnelbanan? Ja, precis. Ja, nice. Tack. Eller... Ja, vad jobbar du? Eller hur? Du driver med mig. Nej, jag gör inte det. Det gör du. Hur vill du att jag ska... Du kan gå in från båda hållen. Är du säker? Ja, ja. Från båda hålen? Ja. Aha. Okej, okay, ja, men nej. Tack så mycket. Ja, varsågod. Eller... hur, ja, eller hur? Ja, ja. Ah, ja, jag ska bara. Eller... Double high five. I'm just kidding. Or... We're just filming a video over there. Look, look, it's a prank. This is for YouTube. I'm just kidding, man. We're actually filming a video over there. Oh, really? Okay. Ja, men jag tänkte high five. Varför håller du så här? Jag tänkte high five, va? Men så gör du så här. Ja, men jag tänkte, hur vill du... Eller, jag ska bara filma. Jag visste det, alltså. Nice. Tack, eller... Förlåt. Ja, vi håller på att filma ett litet prank bara. Det är så awkward handshake. Ursäkta. Vi håller på att filma ett litet prank bara. Det är så awkward handshake. Awkward handshake prank. Vart det stelt? Ja, det är lugnt om du är med. Det är bara så här rolig video. Tack så mycket. Ha det bra. Nej, men här. High five. Jag driver bara.
High five, inte low five. Så lyftigast kan folk se att du inte slår. Vadå? Okej okay, då, eller? Eller? Skojar vad vi håller på att filma det. Vi håller på att göra så awkward handshake prank. Jag ser din mygg. Ja, det gör det. Fan. Ofta man ser den. Varför sa du ingenting? Jag vet att du filmar. Jaha, vad fan. Jag bästa mig lukt om du är med på YouTube. Ja, det är. Nice, tack. Jag skojar bara. Ha det så bra. Så där, jag hoppas att ni cringeade sönder under den här videon. Och om ni gjorde det, tumma jättegärna upp den här videon. Får den här videon över 2000 likes så kommer jag såklart filma ett till prank. För då vet jag att ni uppskattar de här pranken och att ni tycker de är roliga. Så tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera så syns vi i nästa video. Peace!